Det är 1 april idag. Det var väldigt osmakligt, jag tänkte verkligen inte så. Mitt namn är Ben Mitkus och ni får följa med mig och vlogga 180 dagar i rad. Med familjen, med mig. Jag vet inte fan om den där satt, men ja. Här är jag. And my little family. This is me. Vi har faktiskt på agendan idag att städa hela hemmet helt enkelt. Ja. Ja, det är det. Det har samlat på sig stök. Som jag förstått, väldigt många som säger att det är ganska vanligt när man är lite så här småbarnsförälder. Mm. Att det blir så. Och ja, det blir alltså, så. Vi var ju inte bra på att städa innan heller, men det har ju blivit katastrofalt sen vi fick barn. Ja. Och att vi båda jobbar samtidigt och har barn och sover dåligt och allting. Så att, ja. Men det är inga ursäkter för att kunna ändra sitt beteende. Så att, men... Jag försöker nu, under alla de här vlogarna, vi ska bli bättre. Ja, jag vet. Men... Vi blir ju periodvis bättre, men sen så faller man tillbaka. Så här är utgångsläget i köket. Vi har utgångsläget i... Vardagsrummet. Very aesthetic. Very perfect. Ja, det är kameran. Vad säger du? Hej. Ja, det är kameran. Ja, en liten glöder. Ja. Med lite påskägg där, ja. Ja, och sen har vi kontoret där. Jag får visa det lite sen. Det är lite knas där. Badrummen också. Ja, badrummen, ja. Men jag tänker börja med köket. Ja. Det är ju 1 april idag. Ja. Och jag hade ju tänkt att jag skulle dra ett aprilskämt på dig. Jaha, så du ska spoila den nu? Ja, för att jag failade på det. Okej. Okay. Jag failade, så att det, jag skiter. Vad tänkte du dra för aprilskämt? Jag är inte så bra på aprilskämt heller. Jo, mitt aprilskämt var att... För vi satt och kollade på något YouTube-klipp förut. Mm. Och då var ju du så här, måste du hålla på med telefonen hela tiden? Att du tyckte att jag pillade med telefonen. Och det var för att jag skrev... ett sms till mig själv. För jag har ju 2 telefoner och jag har 2 nummer. Ja. Och då skulle jag skicka från mitt egna nummer. Och sen hade jag lagt in på mitt andra nummer. Som namn Johan Mäklare. Ja. Som våra mäklare. Och sen hade jag skrivit ett sms till mig själv. Att hej Caroline, hoppas ni har en fin påsk. Jag har lite tråkiga nyheter för er. Huset har blivit sålt till en annan köpare som gav ett bud över utgångspris och säljaren tog det. Jag ringer dig imorgon när det är vardag igen men vill informera direkt. Och sen MVH, Johan. Mm. Och jag tror faktiskt att du hade köpt den här. Men fan, att du inte gjorde det här. Ja, men problemet är att jag får inte in, även fast jag har lagt in numret. Ja. Så blir det ändå att jag skickat, alltså från... Ditt nummer. Ja. Ja. Alltså jag satt hur länge som helst och försökte pilla och du bara... Kollar du ens? Är du fokuserad? Jag bara, försökte så här, och jag såg att du försökte titta. Liksom, jag bara, det känns också så här. Men visst var det ett bra prank? Ja, det var jättebra prank. Det hade varit jättebra. Nej, ni vet det här när man ska visa någonting för sin partner. Som man vill att partnern ska se det. Och så håller partnern på med telefon. Eller går ifrån och bara, nej men jag hör. Man bara, nej. Pausa där, spola tillbaka. Man bara, du ska se det här. Man bara, fan, vi ska ju kolla på det här tillsammans. Så ja. Du bara, jag ska gå på toa. Jag hör. Jag bara, nej. Jag tar hand om köket då. Man vaknade inte lite mör idag. Vet ni hur skönt det var att lägga sig i sängen och bara sträcka ut på benen. Det var så skönt. Glad men det var verkligen... Jag har nog aldrig lagt mig i en säng och tyckt att det varit så skönt att bara sträcka ut benen som det var i natt. Okej då, let's go. Ja. Nu kör vi. Yes. Okej, det har gått några timmar nu. Vi har städat och vi är inte klara riktigt. Men det ser betydligt mycket bättre ut. Jag tror CJ fortsätter precis nyss. Och jag ska alldeles strax fortsätta också. Jag håller på att leka lite med Neo här. Jag vill bara visa hur gulligt det här är. Så han står här, eller hur? Och sen... Du hittade mig! Det hittade pappa. Du är duktig, va? Du vet exakt hur man svänger nu. Så här ser det ut i alla fall just nu.
ser såklart. Vad sa du? Ja, gärna. Sen ser det lite bättre ut här och sånt. Jag ska dammsuga alldeles strax. Sen har jag fixat lite kontoret och sånt. Men sen funderar vi även på att ta hit en städfirma eller vad det heter som bara fixar fönster och allt sånt här runt om som men lite mer på detaljnivå. Så att man fixar lite allt runt omkring nu, det tuffa egentligen. Då är vi klara med städningen för idag. Ja, det har blivit så rent hemma. Det har blivit så nice faktiskt. Ja, nu. Vill du ha en liten majskrok, lilla busingen? Ska du ha den? Så nu, Caroline ska vila en liten stund bara. Mamma ska vila en liten stund. Och sen är det dags för matkasse. Då ska vi laga en matkasse. Oh. Oj, vad är det? Det är ändå progress när man såg här för några dagar sedan. När han inte ens visste hur han skulle stoppa in. Och nu kommer den in i munnen. Det här är faktiskt gott. Jag äter det själv också. Men undrar om det här kommer från Litauen eller något sånt där. För jag växte upp med det här. Fast våra i Litauen var godare. De här är ju helt utan smak. I Litauen hade vi med socker. Det var bara socker egentligen. Men det var jävligt gott. Det är gott. Nu är det som att äta en riskaka typ. Jag tänker att jag ska visa maträtterna som är i veckans matkasse. Som vi har klickat hem. Så ska vi se. Så vi har thailändsk tom kha med räkor. Ser fett nice ut. Vi har italiensk grillostpasta. Vi har krämig medelhavsinspirerad räkpasta. Kryddig panko blomkål. Citronstekt lax. Boom. Fan, bilderna ser riktigt nice ut. Frågan är om man kommer få till det som på bilderna. Men Caroline sa i alla fall att här kommer jag lära mig betydligt mycket mer än att sitta och kolla på någon Michelin-kurs där jag inte ens har hälften av rätt ingredienser. Så det ska bli kul att prova. Ni som kör såna här matkassar, upplever ni att ni har blivit bättre i köket eller inte? Jag har ju inte provat det här. Det blir första gången idag. Men vi har 5 stycken. Vi får se vilken Caroline kommer välja. Jag tror att faktiskt Caroline kommer välja italiensk grillostpasta, tror jag hon kommer välja. Jag frågade henne idag vad hon skulle välja, men hon kunde inte välja efter lunch för att hon var så jävla mätt. Men jag fattar, man kan inte tänka när man är mätt. Men jag tror på det i alla fall, så får vi se. Vill du ha en till? Nej, kolla. På litauiska heter den sån här kukuruzas. Kukuruzas. Fel hand, hörru. Här. Här är den. I den här handen. Kolla. Nu håller du den. Så. Och nu. Där. Nu äter du den. Ja, bra Neo. Okej, jag tänker att jag ska ha en in-house talangshow här med Neo. Och se hur lång tid det tar för mig att få Neo att skratta. Okej? Så vi kan klippa in en timer här. Som kommer starta om 3 sekunder. 3, 2, 1. Abba, adu, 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 Neo. Nej. Nej, vad fan, kom igen. Neo. Du måste skratta, annars blir det cringe det här. Nej, det kommer inget skratt, men han ler. Det här är inte mitt bidrag förresten. Jag gör en ny lite senare. Det här kändes faktiskt. Nej, det var inget bra.
Ja, nu skrattar du åt mig. Ja. Oj, oj, oj. Kolla vem som har vaknat. From the dead. Jag blev helt slut efter städningen. Ja. Men ja, du körde fan aktivt ändå i 4-5 timmar. Ja, det är, nu är det rent. Ja. Skönt. Det är bara lite såna små plock kvar. Exakt. Som jag ska fixa, men det får bli imorgon. För det orkar inte mamma nu. Nej. Ja. Så, jag har gjort en... Hörde du vad jag pratade om när jag pratade om maträtterna? Nej, inget... Inte så här, jag lyssnar inte riktigt. Nej, okej. Okay. Jag har prediktat vilken du kommer välja. Asså? Ja, så vi får se om du... Baserat på då? Baserat på din personlighet. Mm-hmm. Mm. Och dina smaklökar och ditt humör och hur du känner och hur du mår idag. Vet du vad jag tror jag kommer basera det på idag faktiskt? Mm. Längden det tar att laga maträtten. Så 15 jag är ganska hungrig alltså. Ja. Så att den känns lovande. 15 min. 30-35, den är okej. Men 40-45, det tar för lång tid nu. 30-35, den är också... 35-40, den är också... Ja. Ja, men det blir nog en pasta. Så antingen krämig, krämig medelhavsräkpasta eller italiensk grillostpasta alltså. Ja. Vilken väljer du? Har du någon preferens? Jag vet ju att du jättegärna hade velat lagat den här. Ja. Men väl du. Men visst tar det lite lång tid eller? För mig är det skitsamma. Jag tycker jag kan äta allt. Så vilken blir det? Ja, jag håller på att läsa ingredienserna så att jag får lite hum om vad det kommer smaka. Jag tror att idag så blir det en italiensk grillostpasta. Hade du rätt? Det är klart jag hade rätt. Hade du rätt? Ja, förstår du. I know you girl. Ja, Hur resonerade du då till att komma fram att jag ville ha den här? Ja, men jag tyckte faktiskt att den såg jävligt god ut. Ja, den kändes lockande nu. Var det inte så lång tid att göra den? Nej, alltså det var... Nej, precis. Den kändes lockande. Vi har fått 5 stycken matkassar. Jag antar att varje recept är liksom en matkasse. Eller så har de verkligen bara blandat om. Jag hoppas inte att det är så. Det vore jävligt smart om allt ligger i en och samma. Så jag kommer att prova att öppna en nu. Så får vi se vad det är här inne. Men borde det inte stå på, tror jag? 33. Nummer 33. 33, det här är thailändsk. Ja, ah, det är så. Så det ska vi ha. Det? Du ser hur det ser ut då, när man öppnar en sån här. Ah. Uh-huh. Boom. Tomato. Tomato. Alltså man har fått här perfekt mängd av oregano, den här. Oregano, och det är färsk oregano. Och färsk oregano, ah. Lyxigt. Nej men gud vad kul. Kolla, man får till de här kryddorna så här. Ja, ah, i små påsar. Vi skulle haft samarbete med dem. Alltså jäklar vad bra reklam de får här. Vi är så amazed. Men vet du vad vi gör? Vi ska beställa en annan matkasse nästa gång. Ja. Ah. Så kan vi kolla olika matkassar så att vi inte bara maxar HelloFresh här. Tomatpasta. Så ska vi kolla vilken som är... Den bästa. Ja. Ah. En lök. Och 2 vitlöksklyftor. Ah, alltså nice. Det här är ju faktiskt superbra. Ja. Jag tycker det är superbra. Matlagningsgrädde. Ja. Fett. Pasta. Åh, det är visst 3 vitlökar man ska ha. Okej. Okay. Så. Det är ganska enkel pasta. Vart är osten? Ja, det undrar jag med. Det ska finnas en grillost ju. Det är väl det vi ska göra pastan med. Man kanske måste öppna de andra påsarna då. Då kommer vi ta isär allting egentligen. Men alltså jag blir så ledsen om det inte finns en grillost. Ser det lovande ut? Ligger grillosten där möjligtvis? De har missat grillosten. Va? Okej, okay, men ska vi göra en annan? Men kan det stämma? Har vi missat någon påse? Nej, det är... En påse. Du har kollat i 2 påsar. Det är en påse kvar. Nej, har du kollat jag har kollat i 33 och den. Har du kollat den? Nej. Ja, kolla den då. Den har jag inte kollat. Ja! Den är låg här. Jaha, det här kanske ska frysas, eller? Vad står det? Vänta, nej, det här är fryspåsar. Okej, det är kyls... Ja, det är nu. Men vad då? Det är is med. Ja, det är nog för att de ska hålla sig 100% kylda så att inte det här blir dåligt. Ja, ah, okej. Okay. Ska du se. Ja, men vi fick mer grillost i alla fall. Okej, okay, så saltat vatten har jag förberett som håller på att koka upp just nu. Koka pasta i 11-12 minuter. Ja.
Och under tiden så ska vi tärna grillost i cirka 2 cm stora bitar. Och hetta upp en skvätt olivolja i en stekpanna med medelhög värme. Ja. Så att jag kör igång stekpannan. Jag fixar grillosten. Ja. Så nu lagar vi för 4 portioner. 4 pers. Ja. Och så blir det matlåda sen. Den här var slut nu. Det fan var nice. Man fick inga olivolja och sånt med, va? Nej, det, så det är en bra grej att ha i åtanke. Ja, men det står när du väljer recepten vad du behöver ha själv. Typ salt behöver du ha själv och även olja att steka i behöver du ha själv. Och grillost, är det halloumi? Så det ser ut som det? Ja, nej, inte riktigt tror jag. Halloumi är lite annorlunda, tror jag. Det känns konstigt att jag skulle heta grillost och halloumi. Typ så här står det, kommer jag ta. Det här blir bra. Just tärningar, ja. Ja, som de här två, kolla här. Ja, jag ser. De är kanoners. Och sen ska vi då förbereda grönsaker också. Det här tycker jag är nice. Att de har visat exakt hur du ska skära löken och tomaterna och hur stora bitar det ska vara av oreganobladet. Ja. Alltså, jag tycker det är faktiskt klockrent. Jättebra. Gud vad han sjunger. Ja. Alltså tänk skillnaden älskling. På när han var typ så här 3-4 månader och bara satt med. Och nu springer han runt. Kommer du ihåg när du sa så här? Han kan inte underhålla sig själv eller någonting. Och nu. Hej! Alltså helt ärligt, so far, så hur det ser ut så känns det väldigt enkelt. Och det känns som att man slipper göra sån här matsvinn, att man köper lite, handlar för mycket och man behöver typ inte ens tänka så mycket på just matlagningen. Man väljer recept och så blir det klart liksom. Det känns väldigt praktiskt. Eller hur? Ja, det känns jättepraktiskt. Så. De här behöver du dela. De behöver vara lika. Det här är en grej med matlagning. Viktigt att det är relativt lika bitar. Så att annars så steker de ojämna och vissa blir brända. Ja. Men om du har värmen mest i mitten och sen så på utesidan när du lägger ut allt som på grillen. Ja. Så tänker jag. Ja. Steker det på där. Mm. Så nu ska jag ta lite vegetables. Så sådana här bitar. Fan, den här såg inte så jättebra ut helt ärligt. Ja. Fan, det blir typ roligt att laga mat om det är så här enkelt. Jättekul. Du som älskar så här att förbereda innan du lagar mat också. Det här är ju verkligen alltså så förberett du kan. Ja, exakt. Man kan inte fejla på det här. Men jag tror verkligen att du kommer lära dig mycket på det här. Jag hörde dig säga dock så här att Asidji sa att jag kommer lära mig mer på det här än på Michelin-recepten. Men det sa jag ju faktiskt inte. Att, du sa ju att Michelin-recepten är värdelösa. Nej, det sa jag inte. Speciellt brödsoppan. Ja, den var faktiskt ingen höjdare, det kan jag stå för. Men däremot så tror jag att du kommer lära dig väldigt mycket med basics. Ja, men också vad de använder för kryddor ihop. Mm. Och du får se ungefär mängderna av alla kryddor. Ja. Och sådär. Så att jag tror att det här kan vara jättebra för utvecklingen av dina matkunskaper. Och sen så kan man ju utveckla, när man liksom har kan grunderna och vad som passar väldigt bra tillsammans. Då kan man ju utveckla det mer och mer. Mm. Alltså fan, de har ju egna, kolla. Det här är liksom från Senegal. Så att de kör säkert inte ens här ICAs. Nej. De har ju säkert marginal som fan på sina egna produkter. Garanterat. Som de hämtar från, vad är det här liksom? Bio Italia, från Italien till och med. Oj, som oj, matgrej. Oj. Ska här in? Annars ska vi sen. Ja. Och det här är Hello Fresh egna. Från Köpenhamn. Så, och vad är det här från? Fresh, Italien också. Oregano från Italien. Nice. Jävlar. Ska den här in eller? De här ska nu ner i en skål. Men den här skålen är till de här. Så jag tar den här i en skål? Ja. Mm. Nu rödlök hela. Ja, den ska vara så här. Ja, det tror jag nog. I båtar? Ska se. Ja, en hel. Då kan vi laga mat så här varje dag. Om du känner för det då. Ja, men alltså det här jag lagar mer än gärna med dig hela tiden. Jag hoppas att de har så här favoritrecept som kommer tillbaka hela tiden. Ja, för att det är nya recept varje vecka. Ja. Så, nu har pappa skärt lök. Grejen är den att det står att man ska ha 2 vitlöksklyftor. Ja. Men vi har fått 3. Ja. Tycker du att vi ska ha i 3? Ja, det tycker jag.
För jag gillar vitlök. Ja, jag gillar också vitlök. Ja. Och det är en sån här grej som jag inte brukar... Ska jag skära den? Tack. Nej, men jag tänkte vi kan... Vi kör pressen ändå. Pressar. Ja. Kokande vatten här. Har du saltat den? Ja. Ja. Grillosten. Jag vet bara inte hur mycket tomaterna. De här ska liksom stekas. Tomaten borde vara klar om ungefär 4 minuter, vet du. Om det ska stämma enligt... Vad stod det? 20-25 minuter igen. Mm. Ja, 25-30 när man är 4 personer. Ah, 25-30? Ah, okej, okay, men då är vi typ inte ens halvvägs. Jag känner typ ingenting. Läckte så gott. Vi ska plocka oreganobladen här också. Ja, hur gör man det? Så man plockar ut alla blad för sig så. Ja, det plockar av ett blad. Det var häftigt med färsk typ oregano. Typ basilika. Wow. När du plockar basilika. Det här känns lyxigt helt ärligt. Ja. Undrar om det här smakar gott. Mm. Oj, vill du smaka? Nej, det är bra. Där gick du back. Nej, jag har lagat mat förut med färsk oregano. Jaha, du har köpt. Det finns att köpa sånt där. Det finns att köpa. Jaha, jag trodde det bara var Ica Maxi. På Hello Fresh. Det här ser väl bra ut, eller? Ska jag sticka på den ner? Jättebra ut. Vet du vad vi kan göra? Nej. Vi kollar Hello Fresh nu, 4 första veckorna. Ja. Då har jag en rabatt just nu, så jag får typ så här, jag vet inte om det är typ 400 spänn billigare per beställning. Ja. Och sen kommer det gå till ordinarie pris, bara för att värma in en person. Mm. Men jag tänker, när min rabatt har gått ut, då avbryter jag min prenumeration och så registrerar du dig. Ja, det kan så hämtar vi en till sån där rabatt. Ja, absolut. Vad fan, om man ändå kan, alltså man måste vara smart. Då ska jag löka ner pannan också. Bränner du dig? Tack allt vatten här. Jävlar. Tack allt vatten. Jag kommer att köra lite. Nej, men jag kör efter receptet. Men jag hade velat saltat och vitpepprat den här lite egentligen. Ja. Det är skit. Men vi kör recept. Ja, vi gör det. Så ska jag tillsätta något till det här? Nej, det där ska stekas. Ja, det här får nog bli bra. För vi vill inte bränna vitlöken, tänker jag. Nu ska vi ha ner den. Det här ska stekas i 1 minut. Sen ska vi ha i grädden. Vet du vad, det här känns nice. Ja. Alltså, innan man ens har smakat maten så bara hur det är att laga maten. Det är faktiskt jätteroligt. Ja. Det är lite som hemkunskapen i skolan typ. Ja, oh, exakt. Shout out till hemkunskap. Mm. Finns det kvar fortfarande? Jag vet inte. Om man får ha. Jag kommenterar om hemkunskap finns som ämne fortfarande. Ja, i matlagningsgrädde körs bara smarta grönsaksbuljong. Den antar att jag bara ska ha i så här. Snyggt. CJ, whooping in the kitchen. Yes, I do. Whooping in the kitchen. Jag tänker att jag förbereder lite tallrikar till oss. Vi käkar i vardagsrummet, va? Ja. Vill du det? Det blir bra. De säger att vi ska ha i allting för den här med chili flakes. Det blir kanske för mycket. Så var lite mild med det. Men det är 4 portioner idag, men... Ja. Du kanske inte pallar. Men jag... Det är en liten passaj. Ja, det är jag faktiskt. Jag häller i sådär mycket. Mm. Jag tror jag häller det direkt ifrån... Kastrullen? Ja, men jag tänkte det. När ska oreganon på? Den är i, men man skulle bara ha i hälften. Jaha. Så varför fick man så mycket? För att du ska ha det på maten. Ja, när man är klar sen. Ja. Wow. Shit, det här ser riktigt nice ut. Nu kommer jag smaka av, för man ska smaka av och salta och peppra. Ja. Vill du smaka? Ja, jag kan smaka. Vad du tycker. Vi ska smaka på den här maten nu. Får vi se om det här är nice. Oj, oj, oj. Det här smakar bra. Men mer salt. Uh-huh. Oj, det var starkt. Herregud, vad gott det var. Jag tror vi kanske kan behöva salta lite sen efter också. Ja. Men annars är det nog bra. Så då var receptet klart? Ja, det ska i grillosten. Men det skulle man ha i... Längst sist. När man drar av den från plattan. Ah, okej. Okay. Tänk att du ska lägga upp på en restaurang nu. Nej, men gud. Kom igen. Det här går. Grand Hotel. Grand Hotel. Ja. Det här blir... Alla hur CJ. Skulle du lägga upp? Jag tycker det blir jättefint. Ja, men det har varit fint. Det har varit fint. Ja. Så. Det här ser jättegott ut. Mm-hmm. Ah. Oj, vad det spilldes.
Du ska få smaka i alla fall. Var det gott? Det var det. Åh. Vad jättegott. Mm. Wow. Oj, oj, oj. Wow. Åh, herregud vad det här var gott. Det blev lagom. Det här var bättre också än alla mina Michelin-försök. Dagens fråga är tillbaka förresten. Jasså. Ja, så den första dagens fråga vi kommer göra nu i den här vloggen, den kommer från Emma Bengtsson. Mm. Hej Emma. Hon undrar, har ni några tips för förstagångsförälder? Väntar min första son men har gått över 4 dagar och kommer antagligen bli igångsatt. Oj. Kram fina ni. Ah. Om vi har något tips. Till förstagångsföräldrar. Det är ju det vi är. Ja. En grej som jag tänker på, kanske sent att säga nu, men att man inte behöver köpa allting på en gång. Mm. För det var någonting jag hetsade med jättemycket under graviditeten. Att bara, jag måste ha det här, jag måste ha 1000 olika kläder, jag måste ha 2000 blöjor. Och, alltså det var verkligen, det blev att man boade sig, men man ska inte känna stress på att man måste ha allting, för det löser sig verkligen med tiden. Det finns väldigt mycket människor där ute, erfarna som oerfarna. Det finns folk som inte har barn som tycker och tänker om på ett sätt. Det finns folk som har barn och tror att de är experter. Alltså jag tror att du kommer klura ut det mesta på egen hand liksom, eller med din partner. Man hittar sen såklart, finns det inspiration man kan ta här och var. Men man behöver inte lita blint heller på vad någon säger, om det kan vara din förälder som säger så här, gör så här. Mm, eller jag gjorde så här med dig. Ah. Det behöver liksom inte vara det sättet du borde göra heller. Nej. Så ta reda på liksom själv, vad känns nice. Mm. Såklart kan man prova om man får något tips. Ja, det här kanske var jättebra. Mm. Men du kanske hittar något annat som är ännu bättre. Mm. Så bli inte låst bara till vad folk säger är bäst. Nej. För alla har ju verkligen helt olika barn. Ja, det var ett bra tips. Mm. Det är 1 april idag. Mm. Och jag tänkte, vad kan jag dra för prank mot mina följare på sociala medier? Ja. Vad kan jag göra? För jag ser så att alla är så jävla obvious. Och jag fattar ju, det ska ju vara roligt och sånt. Men ingen går ju på någonting. Ja, men någon så här drycksföretag. Vi säljer prutt på burk. Alltså, så allt är bara så obvious fakes. Och jag tänkte psykologiskt sett, hur kan jag lura folk? Och jag har lyckats så jävla bra. Jag har inget aprilskämt. Men jag har gått ut på mina sociala medier som att jag har gjort värsta skämtet. Aftonbladet tog upp det, TV4 har tagit upp det. Och sen så har jag lagt ett inlägg nu där jag ber om ursäkt. Jag bara såhär, shit, det här pranket kanske var, eller det här aprilskämtet var lite överstyr, väldigt osmakligt. Jag ber om ursäkt för att jag tänkte helt fel. Det är inte roligt att skämta om det här, liksom. Mm. Och i samma veva, jag har typ blivit blacklistad av Instagram. Så jag försökte lägga upp en så här sad bild när jag är lite nedstämd. Och lägga det här som beskrivning, det som jag precis sa med texten. Mm. Men då kommer inte någon så här text. Så jag lägger upp en bild utan text. Så jag bara, vad fan? Så det slutar med att jag la upp en bild med texten på istället. Jag har skrivit, det var ett dåligt aprilskämt hörni. Sorry verkligen, trodde inte att det skulle bli så stora reaktioner. Förstår nu i efterhand att man kanske inte kan skämta om allting och att det var osmakligt av mig. Det var inte syftet. Jag gjorde fel. Ber så hemskt mycket om ursäkt. Men jag gick ju på det. Jag bara, vad har du lagt ut? Alltså, inte den här, men när du skrev i chatten typ så här, ja, både TV4 och Aftonbladet gick på det. Jag började googla Aftonbladet, jag började googla TV4, jag kollade TikTok, jag kollade Instagram. Jag bara, vad har du dragit för prank nu liksom? Ladies and gentlemen, alltså, that's how you make an April Fool's joke. Det här är next level psykologiskt sett. Låtsas att man har gjort ett aprilskämt fast man inte har gjort det. Och nu är folk så här, vad fan la han upp? Vad är det han lagt upp? Folk blir investigerade och så kan man inte ens kommentera på mitt Instagram-inlägg. Nej. För att jag är blacklistad av någon anledning. Uh-huh. Jag har inte gjort någonting. Men så när folk försöker kommentera nu, så det här blir ännu mer legit. Ja. Så står det typ så här, du kan inte kommentera för att det är, vi försöker skydda. Ja. Så folk kommer ju tro bara så här, shit, han har verkligen lagt upp någonting knas. Ja, och det var bara av en slump. Min DM är verkligen fylld nu med folk som bara så här, vad har du gjort? Vad har du gjort? Vad har du gjort? Är det sant? Vad var skämtet? Han aldrig ser. Vad har jag missat? Vad var skämtet? Vi förstår inte. Vad var skämtet? Vad skämtar du om? Så här, frågetecken. Vad missar jag?
Alltså, yes! Där fick alla i sig. Du borde ju gå ut på TikTok och göra en förlåt video också. Okej, okay, jag ska fan göra det. Gå in och sätt i arbetsrummet. Och... ja, jag ska gå och göra det. Som många av er såg så la jag upp mitt aprilskämt tidigare idag. Som uppmärksammades ganska överallt i media och allting. Och jag trodde det skulle vara roligt, men jag tänkte helt fel. Så jag vill bara här på TikTok också be om ursäkt för... det var väldigt osmakligt, jag tänkte verkligen inte så. Och ja, man gör fel ibland. Och det var verkligen inte meningen att liksom... jag fattar att man kanske inte ska skämta om allting eller vad som helst. Så jag ber om ursäkt, sorry. Det var fail helt enkelt. Det var ett dåligt aprilskämt. Ja. Hoppas ingen tog jätteilla vid. Hoppas ingen tog jätteilla vid. Och så ska du inte kommentera det här nu älskling förrän den här videon släpps. Ja. Och sen så skriver du som titel. Mitt aprilskämt som mycket överstiger. Ja. Det är jätteroligt. Så nu får du vänta i 2 dagar med att kommentera det här. Nu har det gått en stund. Och det är många av dina vänner som har hört av sig till dig. Jag bara, ja. Vad har Ben lagt upp? Vad är det? Ja, vad har du gjort nu? Nu är din mamma på det här. Mamma smsade mig. Ska du ringa henne? Ja, hon skrev, vad la Ben ut för aprilskämt? Jag kan bara se ursäkten. Så jag tänker, jag ska ringa henne nu. Nej, men du såg Bens ursäkt där. Ja, det är det enda jag har sett. Jag vet inte vad det var för något. Nej. Det är för att det är aprilskämtet. Jaha. Fattar du? Alltså Ben har ju då, nu ska jag förklara, så han lurar ju alla. Det, ja, alltså. Så du gick på hans. Fy fan, vem kommer på något sånt? Jag vet inte. Men alltså jag vet inte hur, han är en riktig, alltså som Rebecca, hon gick ju också på det. Hon hörde ju av sig direkt och bara, vad har Ben gjort? Vad händer nu liksom? För det är ingen som är förvånad heller om Ben hade gjort någonting som var över, nej, över gränsen. Så att, och hon var ju verkligen såhär. Jag började leta. Och först så var det ju till och med TV4 gått på att skriva. Och då började jag titta på Aftonbladet. Ja. Jag kan säga, det gjorde jag också. För jag bara, Ben, vad har du gjort nu? Jag kan inte, vart har du lagt upp? Jag har inte sett. Och jag tittar på TikTok, jag tittar på Instagram. Och Ben bara skrattar bara. Ja, jag ska visa snart, jag ska visa snart. Så han fick ju mig också. Jag gick ju också på det. Helt och hållet. Alltså, ja. Han är riktig... jag vet inte hur han kommer på allting. Det är helt otroligt. Ja. Så, april. Ja, precis. Tack. Ja. Ja, det var genialiskt faktiskt. Man vet att man har gjort ett bra aprilskämt. När man har andra människor postade som sitt eget skämt. Då har man gjort det för... det är jätteroligt, det är också så här, så många, alltså jag tar bort kommentarer av folk som säger att de har fattat skämtet. Men det är många kommentarer som spelar med på det här spåret som fintar ännu fler människor som säger typ så här: åh, vi cancelar dig, du är cancelled nu, du kommer aldrig, att du säger sånt här som farsa eller någonting. Fan, det här skämtet var solid, alltså jag är nöjd. Men jag ska inte yttra mig om någonting om det här förrän den här videon är släppt. Ja, nu vet ni i alla fall. Så det är lite så april i efterskott. Eller vad man säger. Nu har Caroline precis lagt sig. Jag ska också lägga mig alldeles strax. Jag var precis ute med pojkarna. Ska bara fixa disken här. Och jag har lite funderingar faktiskt. Jag har lite frågor. Om ni kanske... jag vet att jag ska visa lite dagens fråga. Men jag kanske kan ha en dagens fråga till er tittare här också. Ja, det kanske var den här. Men då har jag 2 stycken dagens frågor idag. Den första frågan handlar om bilar. För nu, vi ska ju skaffa en ny bil snart och... jag vet inte, jag har kollat runt så mycket på bilar. Och bara såhär, oh shit, den här kanske man kommer köra, den här kanske man kommer köra. Man blir lite såhär pirrig i magen för att jag har ju aldrig haft... eller jag har ju bara haft körkort i typ 1 år. Ja, strax över 1 år. Men det blir ändå lite coolt att tänka sig att jag kanske kommer köra en lite fetare bil liksom. Men min fråga är i alla fall, vad är mest värt? Är det mer värt att leasa en bil? Eller är det mer värt att köpa en bil? För som jag har förstått så tappar en bil i värde väldigt mycket när man köper den. Och jag har ju fått tips av Carolines pappa om att leasa en bil.
Men jag har inte riktigt förstått varför. Varför skulle det vara mer värt? För att man äger ju inte bilen. Men det jag förstår med leasing, det är ju att man kan byta ut bilen hela tiden typ. Eller någonting sånt. Så det är min första fråga i alla fall. Vad är mest värt? Och varför? Så skriv inte bara så, köp den. Varför? Det vill jag veta. Och sen så såg jag en annan grej. Och jag var lite så här, vad fan. Jag springer ju en hel del nu. Och jag ska ju köra maraton snart. Och jag såg att det finns skor med carbon fiber. Jag vet inte vad det heter på svenska. Carbon fiber. Det är ett material i sulan som gör typ att när du hoppar eller när du landar så får du mer kraft tillbaka, vilket gör att du typ i princip studsar fram. Vilket många människor använder, och det är så de kan få jättebra tider på, ja, om de kör milen eller om de kör 5 km eller maraton till och med. Så min fråga om just de här skorna, jag tror bland annat så finns det några skor som heter Vaporflies eller Alphaflies eller någonting från Nike. Eller Nike eller vad fan man säger. Är de hållbara? Håller de lite? Eller är det liksom att de inte håller lika länge? Med tanke på, det är, på att det är carbon fiber. Jag tänker just det materialet lär jag väl inte hålla så länge. Så är det skor man enbart använder för typ racing när man väl den stora dagen liksom? Eller kan man gå ut och springa med dem 4 gånger i veckan? Så det är de två frågorna jag har idag som dagens fråga i alla fall. Jag skulle uppskatta ifall ni vet någonting om det här att ni svarar vad ni vet och förklarar lite. Thank you. Det fan vad det känns nice nu när man har städat lite här. Det känns verkligen som det är större. Men jag vet inte, alltså jag har läst, jag vet inte om det stämmer, men typ om man är väldigt kreativ. Nu kan det vara bara cap eller, jag vet, ni kanske har hört det här förut. Men om man är kreativ av sig så jobbar man bättre i en lite så stökig miljö? Ja, det är väl bara det jag har hört. Och jag vet inte riktigt, jag har ju haft väldigt stökigt under hela min barndom och sånt. Och jag har ju varit extremt kreativ. Kan det vara någon koppling eller är det bara bullshit? Jag tycker det är också nice när det är så här cleant. Sen vet jag inte om jag är mindre kreativ för det. Men oavsett vad, jag glömde nästan armhävningarna. Jag gör mig själv en tjänst inför morgondagen, för annars blir det typ 30 stycken. Vad är det? 15. Så, det känns faktiskt som att, nu vet jag inte, nu är det inte så många armhävningar, det är 15 stycken. Men det känns lite som att de flyger lite lättare. Jag vet inte om det är för tidigt att se sån skillnad, men det känns, ja, jag kör ju progressive overload. Nej, men det blir nog läggdags för mig här strax, och jag ser att klockan är nästan 12. Och jag sa att jag skulle upp klockan 5. Jag la mig så sent igår också. Hade verkligen sovmorgon idag. Jag vaknade liksom 10:30. Jag vet inte om jag kommer kunna gå upp 5 imorgon. Men ja, jag ska försöka kolla så hur jag kan få se till att börja gå upp tidigare i alla fall än vad jag gör idag. Men hur som helst, tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Vi ses igen imorgon 18:00, så tycker jag att det får så jävla bra så länge då.